Hej, jag heter Mariette. Och jag heter Pia. Och jag heter Tina. Idag är vi i Bredared på Klockargården. Vi hade tänkt att ta er runt spåret här. Och vi hade tänkt att ta en quiz på spåret quiz. Med lite frågor. Vi går här varje torsdag mellan 10 och 11. Så ni kan ringa och anmäla er på 35 87 92. Vi går alltså elljusspåret som är 2,5 kilometer. Och det vi, som det handlar om på spåret, är en svensk stad. Så häng med! Ta fram papper och penna och så hänger ni med. Så kör vi! Ja, då ska vi ta första frågan då med 10 poäng och då är vi alltså ytterligare en ny svensk stad. Så ska ni försöka att gissa vilken stad vi är på väg till. Tina, du kanske kan hålla så kan jag läsa. Ja. Vi färdas genom skog och över slätter. Målet för vår resa är beläget mellan ö och hamn på ett färdigt flödesförgrening. Vart är vi på väg? Ja, Tina, ska vi ta fråga nummer 2 då med 8 poäng? Det gör vi. Då ska vi se, då ska jag läsa vad det står här då. På vår väg in mot staden passerar vi det gamla Bergatrollet. På platsen där diktarens barndom susar. Lillprins Bus är en annan fiktiv karaktär som har sin hemvist på vårt resmål. Vart är vi på väg? Fråga 3 då på 6 poäng. Styrdans och kaffe men också framgångsrika färjekarar hör vår stad till som grundades år 1584. Vart är vi på väg? Då har vi fråga 4 med 4 poäng då. Stad i evigt ljus med kolorerade mästare. Här finns ett idrottsliv med flera förgreningar. Föreningar som inte heter som staden. Norrstrand, Göta och Hertshöga är några exempel. Vart är vi på väg? Då tar vi sista här då. 5 poäng. Fråga 5 med 2 poäng givetvis. Enligt sägen skiner alltid sola på denna relativt färska universitetsstad. Vart är vi på väg? Har ni listat ut vilken stad vi har hamnat i? Visst har ni det. Självklart är det staden Karlstad. Ja, då ska vi ta lite frågor om staden Karlstad. Vad hette Karlstad på vikingatiden då det var en viktig handelspalats? Och fråga 2. Vad hette ett av Sveriges mest kända danspalats? Lars Lerins konstmuseum heter detta idag. Ja, då tar vi fråga 3. Artisten och skådespelaren Sara Leander föddes i Karlstad 1907. I vilket land gjorde hon stor succé 1936-1943? Och på fråga 4, vilket kaffe förknippas med Karlstad? Så tar vi fråga 5. I Karlstad ligger en statlig myndighet med förkortningen MSB.
Vad står MSB för? Det var frågorna som vi hade om Karlstad. Kommer svaren då om staden Karlstad. Och på första frågan så heter det Tingvalla. Och på fråga två så är det Sandgrund. Och fråga tre så är det landet Tyskland. På fråga fyra så heter ju kaffet Löbers Lila. Och den här förkortningen då, MSB, det betyder Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Hoppas ni tyckte det här var lite kul och att ni hade många poäng. Då så tackar vi för oss. Så hörs vi. Hej då!